lätt topp 5 spel på SNES. Donkey Kong Country, ja. Då kör vi. Det ser ut som att allt är tillbaka. Kongo Jungle, Jungle Hijinks. Vi ser. Tror det kommer gå som en dans upp till isvärlden och sen börjar det bli problem. Så var det förra gången jag spelade det här spelet i alla fall. Det är ingen 100% run. Utan vi kör lite för att ha skoj, som vanligt. Måste ta lite bananer så man bygger upp några extra liv i alla fall. Nice, nice. Yay för Donkey Kong Country, ett av få spel du gillar. Okej. Nej, det sker sig ju direkt. Då är det väl tur att vi spelar det då. Eller, jag spelar och ni tittar på. Du vet att när du klarat den här banan, ja, man kallar grinda liv på. Ska vi se här. Här uppe. Så är det bara att sticka ut och så börjar man gömma om det. Vi ställer frågorna, du ger svaren. Jag ska försöka. Exakt, baby. Ett liv till så har vi 10 jämnt. Så kör vi vidare så här. Jag spelade nu också. Gick lite tungt på snöbanorna och sen tog något annat min uppmärksamhet. Mm. För att starta upp det nu då så kör jag samtidigt. Hade vi inte typ snart 100 bananer med. Det där var ett riktigt litet miffo. Nej, nu har vi 11 liv. Det räcker väl en stund. Får jag starta upp Super Nintendo och ta hemma och så köra samtidigt? Jag är inte riktigt van vid fysiken på hur gubbarna rör sig. Men ska jag... Nej, men titta där, vet du. Rätt ner i hörnet. Ja, det var ju inte riktigt rätt. Ta lite försiktigt där nästa gång då. Kvar den. Hör du, flytta på dig nu. Det är väldigt snabbt spel om man säger så. Figurerna rör sig snabbt när man springer runt här. Ska man den tunnan till? Springer jag, håller på den här. Ja, jag får nog göra det. Jag tänkte spela God of War men fastnade med Guild Wars. Så varför inte byta till Donkey Kong? Ja, varför inte? Nej, men titta här! Nu glider jag ner.
kommer tydligen ta ett par liv innan jag kommer in hur snabbt det går. Jämfört med Belmont så går det jättefort. Titta här, vet du, det här går ju inte alls bra. Släng tunnan. Slutade det regna. Reptile Rumble. Jag hade glömt att det var en banan gömd i marken där. Eller en bananklase till och med. Så länge sedan. Det är länge sedan mycket nu. Det här var inte så länge sedan. Det här spelade jag nog förra året. Det var en grej jag störde mig på med den nya som kom. Return och Tropical Freeze. Det var att bananklasarna var inte värda 10 bananer längre. Varför var ni tvungna att ändra på det här? Såhär smågnälligt, men vad fan. Gnälla får man väl. Nu ser jag, vart var det här? Japp. En del saker kommer man ihåg. Vad var det här nu? Jag var bara samla bananer. Jag fick något om du tog alla, right? Japp. Såklart inte. Nej, men hallå där, lilla vännen. Jag fick ett liv till i alla fall. Burk klarade precis turikanhelvete vad han skrek. Kan jag tänka mig nu. Hälsa grattis från mig med då. Om du är där igen sen. Men det var rätt svårt, va? Jag tittade lite förra gången när han körde. Nej, KKK, ge mig kåt, jag har kåt, jag behöver KKK. Sluta nu, dåliga bokstavsskämt. Nej, det försvinner ju. Men hallå? Han autoanfaller när han kommer för nära. Hey, what the... Inte okej. Okay. Det här ska ju inte min son titta på när man har ihjäl hajar, för han älskar hajar. Det ska vi se. Det var en bokstav här uppe, men jag har missat O-et, ja. Behöver inte ta G-et heller. Barrel Canyon Canyon. Här kan man också dö ett par gånger. Oh. Eller så tar man den här vägen.
trodde jag missade det där. Livet bra. Nej, jag visste det. Sista krokodilen där nedre om man dör på den. The Ignatius Lair. Så? Den räknades inte. Så en gång till. Vad? Det är en helsikes massa bananer här. Om man tittar i bakgrunden. Och där kommer ju moten med. Det är ju han. Winkies Walkaway. Oh boy. Den här grodan är ju inte precisionsstyrning precis. Vi fortsätter här bara. Gift bananas. Påminner mig om att jag har bananer i köket, jag måste äta upp dem, börjar snart bli dåliga. Oj. Nej men hallå där. Så ja, tack så mycket. Ja, den här grodan är inte min favorit. Minecart Carnage. Och här kan man också dö ett par gånger. När man inte kommer ihåg exakt var man ska hoppa någonstans. Så vi får spänt hålla ögonen på spåret. Så vi får se. Vart vi ska hoppa någonstans. Det här är också en sån bana, man ska inte gå efter saker till, man ska bara hoppa liksom. Hjälp, jag förvirrar. Tillbaka på spåret igen. Man kan hoppa alldeles för tidigt på de där med, alldeles för sent. Just det. Där kom den killen. Alltid man ser dem där i tid, vet du. Krok! Klarade aldrig denna sån liten. Nej, det här var en av de svåraste banorna när man var yngre. Den här och sån här förbannade fabriksbanan. Jag dog alltid på de här gröna krokodilerna som kommer flygande så här. Det kan ju vara nervsammanbrott för mindre alltså.
Nej men sluta. Och så det där ja, precis. För sent eller för tidigt? Nu ska vi se, nu kommer det någon sån här krokodil-elände här borta. Där, och så kommer det en här. Och så kommer den här. Så kommer den där, ja. Kommer igen här, jag känner det på mig. Yes. Huh. Min kompis som ägde SNESen och i princip alla spel utgivna i Sverige vill inte låta mig försöka tills jag klarar det. Hon tyckte inte om Donkey Kong Country. Hon ville bara spela Mario, vilket du inte tyckte om. Som att det behövdes kompromissas lite där då. Men det var inte där, okej, okay, fine. Oh. Behövde inte det va? Hur kan man inte tycka om Donkey Kong? Stilla här så vi inte gör bort oss. Hupp. Nej, jag måste ha hjulet med mig. Eller däcket snarare. Mm. Oj, hjälp. Okej. Okay. Känns som att jag är på väg åt fel håll, va? Kom inte ihåg den här biten. Ja, det är en alternativ route bara. Okej. Okay. Fair enough. Låter som en bra kompromiss. Spelar Chip and Dale, Kirby's Dream Course. Chip and Dale är bra. Det är riktigt bra. Kirby fastnade aldrig riktigt för de spelarna. Varför vet jag inte, de är också bra plattformsspel. Man fastnade aldrig för dem. Wow. Hoppa på getingar, det är ju bra i alla fall. Nej, men vad i hela vida världen? Dream Course är som ett golf, alltså. Ja. Finns lite olika Kirby-spel. Golfspel tycker jag ju inte heller om, så att det blir inte bättre för det. Sportspel överlag tycker jag inte om. Så här, nu. Kanske skulle ha grodan ändå. Vad hände där? Jesus Christ, lugna ner er apor. Det snäs, alltså det är med på den. Har du köpt en SNES Mini eller? Vi skippar den.
Nej, vi tar grodan. Hoppa på getingar är ändå ett plus. Den behöver vi inte. Vi skiter i den. Nej men. Hallå. Ja, det är troligtvis den som ligger i paketet på sambots stol. Inte vågat öppna och kolla. Ja, så kan det också vara. Jag vill bara bananer. Hashtag bara bananer. Oh, den här banan tycker jag inte heller om. När de kör speedruns på det här så springer de bara rakt igenom alltihop. Nej! Mittentunna, nice. Där var öppningen, ja. Japp. Hopp, hopp, hopp. Nej, miss. Måste rengöra bordet och plocka bland konsolen innan jag kan koppla in den ändå. Ska passa på att byta min trasiga PS4 mot en Pro som satt och skrabbade bakom soffan. Ja, det är sladdtrassel, ja. Det är evigt sladdtrassel. Kommer en krokodil där. Ska vi inte trampa och bli bitna av den. Hoppa. Jag tror att vi behöver vara så tokbråttom direkt. Nej, vad är det då? Det här var inte bra. Det var inget bra. Så här ofta brukar vi inte dö i och för sig. Nej. Det var miss. Det var miss. Nej, nu behöver de här så. Nej, men du måste ta med dig däcket, va? Ja, då är vi färdiga med den. Så det var här man sparar. Vi klickar att spara en gång. Bra. Let's go. Funky fly. Nej. Nej. Wow.
Nu går allting fel. Det är hit vi ska. Ingen annanstans. Kan man ta den här bonustunnan? Ja, just det. Epic fail. Epic fail direkt. Benade ormar. Vi ska hålla på. Just det, du kastade i det mönstret. Just det. Där dog man också rätt många gånger för. Jag är förvånad över att det lyckas varje gång. Nej! Rullar jag in i den? Nej. Jag kan bara springa förbi. Aj. Jag lurar i den där. Nuts. Det är namnet alltså. Det börjar ju inte så bra. Nej. Rätt på näbben. Saker. Jag måste ju inte träffa honom när han är där uppe, så att... Ja, här brukar jag faktiskt inte dö. Det måste vara scenskräcken som sätter in här. Nej, vi skiter i det där, vi väntar lite. Fjärde gången. Det är inte rimligt. Vad snyggt det är fortfarande. Japp, jag håller med dig, Rickard.
Men, jaha, okej. Det var lite för tidigt. Coola vippar nu bara, så är vi färdiga här. Såja, bra, tack. Behöver jag inte sitta här och göra bort mig mer. Vine Valley. Här är också ett par jobbiga barn, tror jag. Billigt. Men knuffa på däck. Tack så mycket. Struts! Får vi strutsbana? Vi strutsar. Var det 100 så får man ett liv, tror jag. Upp i 400, ja det gör vi. Hopp, stämde. Fick vi tillbaka alla liven vi förlorade på bossen då i alla fall. Miss. Vad gör jag? Det går ju bara liksom flyga med. Behöver inte justera något där. Nej, nej. Okej. Men nu missar jag igen. Jag ska skjuta den här rakt framför tunneln, tror jag. Jag kan bara hoppa förbi den kanske. Här kan man rappa på. Här är det bara så. Så där ja. Titta, titta. Den tunneln. Måste man ju ta hand om dem. Wow, det där kom. Oh, det gick. Men ja, det var inte rätt. Så.
Nice, skönt. Skönt, skönt, skönt. 3 Top Town. Regna gnagare överallt. Det låter som katter när man hoppar på dem. Nej, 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 nej. Vad gjorde jag nu? Får man ju tänka lite, kanske. Okej. Mm, måste vi sikta lite här. Nej, men det där blev också fel. Kan man hoppa över den första kan vi göra, förresten. Nu jag tänker efter. Man kan hoppa direkt till den som åker upp och ner istället. Det blir mycket lättare. Åja, titta. Fuska lite så går det bättre. Okej. Okay. Måste räkna med den tiden det tar för dem att liksom komma på plats och man kan göra så här. Fuska här med. Fusk. Det känns inte direkt som något fusk i och för sig. Så. Gött. Forest Frenzy. Oh, tror du de stod still? Se, det gjorde de inte. På automatik och försöka ta det extra livet. Snabba fåglar. Birds are jerks.
sidan. Så ska vi inte ner under den, för det går ju inte. Inte den här gången. Ja, nu ser vi se här. Temple Tempest. Vad var det här var för något då? Mer gnagare. Hur ser man bli jagad var det? Så sant. Tills man kommer till sådana här uppförsbackar där, för då kan de inte följa efter längre. Tunna. Gör jag nu här? Nej, så hoppar jag rätt in i dem. Ingen bra idé det heller. Ner där. Men alltså, missar jag? Det trodde jag ju faktiskt inte att jag skulle göra. Så blir man av med tunnan. Jesus. Jag är för trött eller har jag druckit för mycket eller vad är det här? Trodde jag skulle förlora det här. Måste vara precis botten på repet man tog tag i där då. Ja, det var de här som kastade tunnor, ja. Thank you.
Struts. Ja, den höll länge. Jag kommer inte ihåg om man kan hoppa på tunneln eller inte, så får jag låta bli det, tror jag. Ifall. Ja, men den där. Ja, vi kan hoppa på den. Och så träffade jag fel. Jag tror inte det är bara på dem. Det känns inte så idag. Så de här kom tillbaks ett par gånger. Jag är så snabb. Nedrans nedrigheter. Jag brukar inte heller dö så ofta. Jösses. Jag ska klara den här världen. Men lär jag mig aldrig någonting? Den hade jag glömt. Ja. Ett extra liv är väl aldrig fel. Så, då var vi färdiga med den. Har vi undervattensbana kvar och sen är det boss. Clam City. Simma under för säkerhets skull. Nice. Mitten tunnan. Du sköter tre hål.
Känns att det är så långsamt med undervattensbanor. Ja, då är vi färdiga med den. Då spöar vi upp borsen. Åh, getingen. Upp och ner. Så, nu är det bara en gång kvar. Om jag har räknat rätt. Jupp. Får vi en jättebanan. Är det en jättebanan? Jag ska gå ner och forma ett par extra liv här bara. Kör upp till 20 så vi tar 8 stycken. Sen fortsätter vi. Grinda liv är tråkigt, men jag vill ha liv några stycken i alla fall. Det går ju hyfsat fort. Nej, men jag behöver ju inte gå ut ur huset. Det är väldigt onödigt. Ratta på du. What the fuck? Det är som en kråka i lägenheten. Kan du inte vara? Ja, två till. Flyger vi tillbaka till snövärlden. Jag vet fan om inte är den världen jag tycker minst om. Jag tror nästan det är det. Så, då åker vi tillbaka till... Vad har vi den här killen med flygplanen nu då? Funky Flights! Ta spara först med kanske. Ifall. Got anything worth saving? I do. Jag har innan de införde det här med mynt och sånt som kom i tvåan. Så bara flyga iväg. Snowy Barrel Blast. Oh. Rätt in i väggen. Fick den. Oh. Nej. Ja. Yeah. Så man tar den varje gång så går man ju aldrig back i alla fall.
Nu går det bra alltså grabbar, nu går det bra. Och tjejer. Såklart. Nej men nu gjorde jag likadant som jag gjorde förra gången. Nästa. Bara kom ihåg vad alla fiender dyker upp. Så gör vi det. Nu kommer en sån. Sån. Snöar. Vi struntar i det här. Nej, nej, nej. Oh, det gick. Det gick inte. Jag kände som att det var väldigt osynkat där mellan... Eller ja, dåligt synkat kanske man kan säga. Den getingen och tunnan där, det sista. Nej men, ja just... Okej. Det här var ännu bättre. Varför visste jag inte om den? Exit, yes. Fast det är en annan isbana som jag har ännu mer problem med. Slipside Ride. Banenamnen är bra i det här spelet med. Yeah. Och lila rep bara neråt. Nu ska jag själv kunna scrolla lite fortare med. Nej, kan inte få allt. Nej, nej, nu ser vi inte lite på en i dag. Ta det lugnt och stilla. Det går ju inte på tid. Det tycker jag är en av fördelarna med Donkey Kong, det är att det är inte tid på banorna. Det blir sällan det spelar roll i Mario, men det är skönt att inte ha den här. Hoppa! Skönt att ha den här tidspressen ändå hängande över sig.
för tidigt. Alldeles för tidigt. Dog i sån här mittentunna också. Nämen. Snabba små kreatur. Wow. Tack för hosten. Rickard. Ska vi se upp. Oh. Nu ser de snabbare. Nej. Samma misstag igen. Som att det är de första världarna man spelar oftast. Så när man sätter sig ner, jag har en stund, jag kör lite Donkey Kong, så kommer man ju aldrig hit, så att man lär sig ju inte de här grejerna riktigt lika bra som de i början. Behöver vi närma oss. Just det, man måste hoppa snabbt. Men det är det, hoppa. Ja. Sluta inte hoppa. Nice. Ice Age Alley. Oh. Nej men, snabba de här. Den dyker upp alldeles lagom. Nej men nu, herregud. Nu ska vi se. Såja. Bonustunna. Strutsen. Jag tänkte väl att det skulle gå så. Suck. Nämen!
Så vi kan behålla strutsen lite längre den här gången. Men strutsen kan inte hoppa på fiender. Nej, det var ju han, ja. Repen är ju hopplöst. Så kunde man inte heller göra. Men det är ju inte ens rättvist. Jag fångar den, ja. Sån där orangutang igen. Dumma TV, vad håller du på med? Automatisk standby, den borde ju inte göra det när man faktiskt tittar på TV. Men klart, det känner ju inte TVn av. Lid. Där hade jag inte dött innan heller, tydligen. Så rätt ner i hålet. Så dåligt det går. Bra där. Så de här passar på fiender överlag på lutande underlag är inte roliga. Deras hitboxes blir jättekonstiga. En sån. Nej, det kom. Jag trodde det var en sån här orangutang till. Detta är verkligen en av de tyngsta banorna. Japp. Det är många av de banorna här på den här rakan som är tunga att ta sig förbi.
inte omöjligt, men det är definitivt en uppgradering av svårighetsgraden. Sen kommer den här, den är nog hyfsat enkel om jag inte minns helt fel. Nej, där landar ju han. Nej. Jag får för att det fanns en svärdfisk där inne, men det gjorde det inte. Så det där, det var bara mitt fel. Det var jag som utforskade och dog. Telefonen har fått fnatt och börjar meddela mig saker hela tiden. Om ni hör vibrationer. Mittentunna. Så jag börstar tänderna på ungen börjar jag. Lycka till med det då. Det kan vara rätt tjuriga ibland. Vänster. Nej, nej, nej. Just det, det var en miljard såna här. Ta sig vid dem utan att dö. Vilken var det här? Jaha, det var den. Okej. Det gick ju smärtfritt. Ja, nu ska vi spara. Det
35%. Var är flygplanet? Det har vi där, ja. Oh, den här banan vi jobbar med. Nej, kanske inte. Det känns som man är förbi det allra värsta i alla fall. Hela vida världen slår skallen i där då. Grodan känner jag att jag vill ha. Den var nice. Ta emot där. Känns inte alls som i Wokernas stad över denna. Då säger vi så. Ett litet snehopp med den här om man nu kör det igen, vet du. Så lite bokstäver. Wow. Läskigt. Oh, jag höll på att springa in i krokodil. Jag höll på att hoppa ner i hålet. Mycket som går fel här omkring idag. Men jag är sjukt glad att jag kom igenom Castlevania i alla fall. Spelet måste jag spela fler gånger. Det var ju ett sånt här bra spel. Ska inte gå på den igen nu. Hopp. Ah, nice. Boss dags tror jag. Är det? Det är ju, nu börjar vi om igen, ja. Jag kommer inte ihåg vad det var för... Just det, du hoppade mellan gångerna, ja. Åh, oh, shit. Du hoppade, du siktar på en. Var du flera gånger varje gång, men? 3, 4. Så, ja. Jo, inga problem där. Vi bara går tillbaka och hittar några liv till. Oh, han är så bra som emote också. Gnarty. Det här är väl den tråkigaste biten, tror jag.
Vi tar 5 till så är vi nöjda sen. Så sitter vi inte här halva natta. Jag hoppas inte jag ska behöva 99 i alla fall. Det hade varit jobbigt. Det finns en jobbig bana i industrizonen. Nej, vänta lite nu. Jo. Nej, men nu behöver jag ju inte. Blä, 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 blä. Tre till. Nej, två till och med. Matte, svårt. Så. Då flyger vi iväg igen. Industri, här kommer vi. Whoa, donkey dude. Donkey dude. Ska vi bara ta det slow and granny så kommer vi nog att klara den här banan. Vi inte göra några riktigt flummiga misstag som det där till exempel. Varför gör man alltid misstag när man säger att man inte ska? Okej. Behövde man det här däcket till något egentligen? Hej. Där var han igen. Just det, nu det jobbiga börjar. Hjälp. Tunna kan det vara bra här kanske? Annat mönster på tunnelkastningen, vet jag. Nämen! Okej. Okay. Fair enough.
Nej. Oops. Det går att hoppa på den första, men då får man ta i lite mer. Misstänkte att det var något där. Vi har inte ännu ett här inne. Trevligt, trevligt. Nu ser jag här. Och så stannar den upp en stund. Och så går den ner. Nej! Jag gillar inte den här biten. Jag gillar inte så här i något spel. Den här så här ett block brett precisionshoppande. Det har inte varit roligt i något spel jag har spelat. Har ni hittat något spel där sånt är kul? Där det liksom känt att det är gett något för spelet. Här känns det bara att de har slängt in det för att det är svårt. Det blir extra irriterande också när det liksom oljetunnorna svävar i luften sådär. Man hade kunnat sätta en liten bit mark under. Det hade inte gjort någon skillnad. Nope. Ja, men det är skönt att jag inte är ensam om det då. Då hade jag också minst sett lite bättre ut också. Nope. Det är dekotunna. Ja, det var det. Då måste jag ta den varje gång. Det känns billigt också på något sätt. Insinuerat var denna värld jag fastnade på. Ja, det kan jag förstå. Oh, den här banan är verkligen lite rolig. Sen vi klarar den här gången då. Kommer förbi, det blev inget EKC-spelande just nu, bara det var hitta ett nytt jumping puzzle i Guild Wars.
Ja, klarade du jumping puzzle där? Trick, track, track. Så det var den här. Just det. Windows-ljud. Magnus Bettner har startat en livestream på Instagram, tror jag. Det var vad min dator ville säga mig. Men, okej. Okay. Wow. Nej, nej, nej. Det är tror rätt nya, vilket betyder att det är ungefär 5 gånger så långt som de gamla med checkpoints. Mycket svårare och krångligare att hitta vägen, så nej, men jag försöker. Bra. Om man inte försöker kommer man aldrig lyckas. Mm. Försöker inte förlora en kong på vägen ner. Nej, nej. Okej, stå still. Sitt ner i hissen. Jag får inte armarna, de här armstöden. Jag måste hitta något mjukt att sätta på armstöden. De blir galet obekväma efter en stund. Men Windows, skärp dig. Någon som vet hur man stänger av sånt där? Jag behöver dem inte ens. F. Vad är det här då? Sluta med det. Mittentunna, dekotunna, tack. Helst båda två, samtidigt. Så här banan man får läsa chatten efteråt. Nej. Nedrigt. Oh. Självmordsbenägna typer. Anta dig kontrollpanelen någonstans så att jag inte har letat tillräckligt. Hur? Du stod kvar där uppe. Grattis. Fast din mamma är stolt. Här kommer komma ner och ställa till det. Vad är det vi saknar en bokstav till? Bara vänta lite nu. Just det, det är han med. Ja, så det är biffig biff. Hej då, biffig biff. Gotcha. Inställningar, teman, avancerade ljudinställningar. Kolla det nu. The Burk! Jag tyckte jag... De sa att du klarade Turrican innan. Och skrek högt. Så antar jag att det är sant. Så i så fall grattis. Hur var slutet på spelet då? Fair enough. Oh, just det, det är tunnorna borde man. Dekotunna.
ligger så glider rep i alla fall. Nej men. Billigt. Högre upp, såklart. Fick nyfsad nerdgasm där. Det var så galet svårt spel att jag trodde ärligt aldrig att jag skulle klara det. Och då är det extra stort grattis då. Sånt är ju alltid extra kul när man hoppar rätt in i något och dör. Nej, men det är extra kul när man klarar något som är svårt. Spö upp Dracula innan på Castlevania, det var rätt svårt för mig. Känns också galet bra. Menacula heter han, ja. Nu tittar jag på chatten och dog. Eller dog jag inte, jag förlorade en apa. Kan man göra så här? Nej, det kan man inte. Nice, Castlevania, inget att leka med, grattis. Tack så mycket. Och grattis till dig med då, Rickard. Det har jag inte sagt innan heller. Det var en bra kväll för att klara av spel ikväll. Nej, hoppa inte nu. Det gick fort, Rickard. Mario Land, det är inte så långt då. Måste vi upp högre än hit. Måste vi ner längre än dit. Nej, men hoppa när jag säger hoppa. Ja, det verkar vara det bästa. Jag spelade lite Donkey Kong innan sängdags. Det var det inte första gången. Det tar ju typ 20 minuter, men ändå. Ja, ja, ja. Nej, nu sitter jag. Vad kan man stå här på? Nice. Nej, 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 nej! Ja, jo, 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 menar jag. Nej! 4x3 banor bara. Damn. Det var kortare än jag vill minnas. Men fair enough. Men vad var det då? Puff! Nej. Vad var det här? Det var en geting där. Nej, nej, nej. Inget sånt. Fy, dålig folie. Sämre. Burkman, jag lyckades kamma hem hela Donkey Kong-trilogin när jag var på RSF i Malmö, den japanska utgåvan också. Det ska du vara nöjd med, tycker jag.
Det är bra spel. Jag måste ju... Men varför existerar du ens? Måste nästan träffa den där, vet du. Första gången vi byter Donkey Kong, byter vapen i det här spelet nu. Nej, så dåligt. Nu kommer de här miffonötterna. Signat för 50 spänn. Det är inget köp, det är ett rån. Dåligt. Kom igen, precis i tid. Och dö. Har då knappt spelat, jag hade liksom lite, men fick inte den där feelingen som för ettan. Tvåan är den jag tycker bäst om, personligen. Det är den jag har fått mest feeling för. Får nästan lite svindel av det här pusslet. Högsta punkten i spelet. Vilken zon är det i då? Är det något av de nya eller är det något av de gamla? Jag kanske inte lägger till pussel i de gamla längre. Var den här banan svår? Jag minns inte. Den är grön i alla fall. Allt är svårt om man inte ser sig för. Varför simmar vi här? Det ser ju onekligen hälsofarligt ut. Nej. Benade fiskar. Tur att man har lite reaktionsförmåga kvar. Nice.
Det som kom precis innan Path of Fire Season 3 lade till en bunt nya zoner i den sista av dem. Okej? Okay? Cool. Pistol. När vi hittar Funky Flight får vi flyga tillbaka och ta lite liv igen. Som den sanna fegisen jag är, så gör vi så. Nu kommer den sån där hjul rätt i fejan här uppe. Nej, varför gör det då? Burkman, det är en bra fråga. Sen Donkey Kong-tunna här någonstans har det inte varit helt fel. Förbannade haj. Finns det där nere? Nu blir jag ju nyfiken. Skitsamma. Nu tar vi det jävligt långsamt och stilla här. Nu kommer det ett hjul här snart. Eller tre, men... Ja, ni fattar. Och det hjulet jag fick i facet förra gången. Det fanns en låda fisk där nere. Unguard. Okej. Okay. Jag vet inte om han hade varit i så stor nytta här. Men... Klart, det är en träff till man kan ta. Så man inte game overar så lätt. Nej, vi väntar på nästa. Nu. Oh, snart i mål. Kom igen. Nej. Jag kan inte simma längst upp. Nej. Varför förbannade fisk? Kanske ska jag försöka fixa fram en guard då. Vad var det som hände här nu då? Det var en haj. Och så var det ett hjul. Och så dör vi. Ska det bli game over verkligen? Fixa fiska fram. Jag såg ingen. Där, nice. Nu jävlar. Fast han kan ju inte göra något åt de här hjulen ändå. Det är ju grejen, va? Men, oj, den har jag ju missat alla gånger med. Det var ju inte så bra. Den har jag behövt. Nej, hur på att bli snaggis. Jag tänkte att jag fortare med honom i alla fall. Så vi ska ju neråt här. Oj, kommer en fisk här. Den kommer jag ihåg.
Nej, vad gör jag? Vad gör jag? Fel. Ja. Yeah. DK är det enda spelet som har någorlunda trevliga simbanor. Ah, Super Mario Worlds simbanor är rätt bra med, tycker jag. Där var fan stickfisk. En bana till, sen kan vi flyga iväg då kanske. Åh oh, nej. Mer sånt här. Ja, vad händer? Jag har haft en hjärtattack innan, så lär jag ju få det efter den här banan i alla fall. Kanske man skulle hoppat, vad vet jag. Såg som att man kunde komma under. Okej, mitten tunna, bra tecken och det. Åtminstone bland de bästa undervattenmusik. Det kan jag hålla med om i och för sig. Jaha. Okej. Hopp. Hopp. Dekotunna någon? Hoppa där. Ooh. Nu är det min vagn nu. Det är ju rena Grand Theft Auto det här ju. En gam i nyllet, rätt i nyllet. Vad är vi ner på sista livet nu då? Ska vi bli game over eller ska vi undvika att bli det? Missar jag en dekotunnel någonstans igen, eller ska det vara så här? Vad var det jag dog på? Var det den? Vagn Theft Auto. Nej, vi har alltså ett liv kvar nu då. Varför ska det vara så svårt att hoppa över ett par getingar som står still? Det är väl för att det är uppförsbacke? Jaha. Fick jag ett liv någonstans? Fick jag ha så lite bananer, okej. Okay. Måste antagligen hoppa mycket tidigare än man tror då. Okay, hoppa tidigare, hoppa tidigare, hoppa tidigare. Tidigare, hoppa tidigare. Nej, nu kommer gamarna i nyllet igen. Vad är det här? Det här kan inte sluta bra någonstans.
Tänk om verkligen livet hade varit så smäckt. Bara köpa en balkong. En ballong så kan man återuppstå en gång om man skulle dö. Ja, jag hade ju varit safe. Jag har ju ballongen från barnkalaset kvar i skafferiet. Så. Vi undvek game over med en hårsmån. Nu ska vi åka och grinda lite liv igen. Får ni slå er ner och njuta. Hur många liv tror vi att vi behöver? Minst 10 i alla fall. Death denied. Döden, vad gör du? 27. Okej. Det var en hög och specifik siffra. Enligt Sifo. Ja. Vi får utgå ifrån att han vet vad de pysslar med då. Död, vad gör du? Alltså jag gråter varenda gång. Ja, det var bra. Skulle vara med på Castlevania burk. Rickard sa det då. Den passade bra där. Eller skrev, gjorde han. Tror vi tar 15. Det är tråkigt att grinda liv så här. Fyra kvar. Jag kommer ihåg vad det är för banor kvar i industrizonen. Men det är några ärkejobbiga kvar. Sista. Så, då flyger vi tillbaka igen. Ska vi kanske ta och spara först med. Vad kan vi göra där? Det kan vi göra. Här kan man spara 43%. Den här sista banan var inte så jävla rolig heller. Eller sista, varför säger jag sista? Den här är också sjukt tråkig. Thank you.
Förbaskat. Nej. Nu tänkte jag fel. Men för... Vad var det då? Så det här är en rejäl lördagssnus. Flera kilo general. Men alltså, ska jag hoppa precis när det blir mörkt då? Okej, det gick rätt bra. Hohoho. Nice. Det var en av de värsta banorna färdiga i alla fall. Här bossen, det var länge sedan. Känns också väldigt fantasilös, om man ska klaga på något. Det passar ju in tematiskt i världen i alla fall, men det känns ju inte som något mästerverk kanske. Man får liksom aldrig slåss mot den, man ska bara undvika den hela tiden. Så, nu ska vi se. Nu är vi inne på territorier där jag sällan spelar. Ja, det är den här man ska tanka. Det är väl inte toksvårt, kanske. Just det. Han har ju inga fräsiga attacker direkt, nej.
Nej. Så går det att ta den ändå. Denna banan är dock hell on earth. Inte än så länge går det att bli. Uff. Timing kallar vi sånt, va? Den här världen har jag väldigt få minnen av, måste jag ju säga. Jag gillar noshörningar. Du får nog bli läggdags för mig, alltså, jag är 30 i huvudet efter turken. Har det gott och lycka till. Tack Burk för att du tittar förbi då. Och så gott. Hoppas du drömmar om turken. Positiva sådana. TNT, you're dynamite. Wow. Sånt spel som dödar min tumme också i och för sig. Så jag håller in i Y med tummen och jag håller in i den hela tiden när jag spelar Donkey Kong. Man får lite stel öm tumme efter en stund. Men dödsfälla någon? Det där gick inte särdeles bra. Så vi ser här då. Olagligt att inte hålla inne springknappen på Donkey Kong och Mario. Ja, det känns så när man spelar, eller vad? Jo, det gick. My god. Skiter vi i bokstaven nu, försöker vi bara ta oss förbi. Nu ska vi vara smarta här. Så, så. Självklart några gnagare att hoppa på. Skutta bättre. Hon
kommer snabbt en del. Vad gör du nu? Aha, okej. Jag kan byta med den. Okej. Fair enough. Nice. En bana till, sen får vi save kanske, eller du flyg. Ja, ingen aning, vi får se. Misty Mine, vad var det här då? Det var ormar. Det här skulle inte heller vara så svårt om jag minns rätt. Vad drygt. Vi fick en ny... Tunnor med lite allt möjligt i. Nej, jag trodde du skulle trilla ner. Oj, nu går det framåt. Funky Flight. Loopy Lights. Sån löste jag, det fanns en sån bana till. Det är det också, bara ta det lugnt och stilla så ska det nog gå bra. Det här är en sån bana man kan lära sig dock, så behöver man inte hålla på med de här tunnorna. Okej, okay, kul. Klarar det här? Det blir mörkt där ett tag. Ibland glömmer jag att de hoppar när jag hoppar. Ja, fågel där. Här, nu hoppar jag upp på honom där. Shit, där hoppar en krokodil.
riktningar. Ja. Rättvist och så. Jag var nära öga, måste jag ju säga. Ja, herregud, det var också nära. Nej, nej! Vi måste ha mer bråttom. Måste skynda oss lite. Det är inte så kul att bli av med den direkt, vet du. Sista lurig krokodil. Nice. %49 Nästan 50. Hups, hoppa lite tidigare. Den sista är så evil. Ja, det är den. Jag hade något vagt minne av att det var något där, så att det gick bra ändå. Men så är det också en grej jag inte gillar, det är sånt där ha ihjäl folk precis innan mållinjen. Det känns lite som att kan man se målet så har man liksom, då är man färdig, känns det som. Jag hoppa över den, tror jag. Men jag kanske är för snäll. Nej, men hoppa. Den här banan, ja. Den här banan. Nej, nej, nej.
Dåligt. Ännu sämre. Vi får försöka hoppa över den då. Vart var den var någonstans? Var den här borta? Ingen indikation på vart man ska. Nej, just det, hoppa direkt. Hoppa direkt. Vad kan jag hjälpa till med? Nej, men vad var det då? Jag kan inte ha... Okej. Man måste ju typ alltså kasta tunnan på honom. Så man... flyger bakåt annars. Nej, det var inte där. Det var inte där. Fel i hjärnkontoret. Helt felkopplat. Han hade kopplat allt åt helvete. Här är det. Det jag trodde jag var på innan, men det var jag inte. Nej, men ditt förbannade... fläska kreatur. Okej, så man ska vänster först och höger sen. Jag tycker inte om den här heller. Det där går jag hoppa på utan problem. Så är det de här andra blåa som man inte kan hoppa på utan att liksom studsa åt sidan och dö. Som plattformen är så liten. Nu har vi lärt oss det här. Japp. Jag har inte lärt oss ett skit med andra ord. Sluta nu, det här är inte kul. Nu räcker det. Men alltså, lägg av. Så ja. Bra, fast mark under fötterna. Neck is a revenge. Vad var den här killen här på mig nu då?
Spottade han fler nötter bara, eller vad var det? Det var det, ja. Snabbt går det med. Då hade vi 4 liv kvar. 3. Men du grabben, hoppade jag inte på dig alldeles nyss? Bevisligen inte. En gång till, sen får vi åka och hämta lite mer liv igen. Nej, vi skiter i hoppa på den när du är uppe. Du är bara tråkig då ju. Du ska skjuta 2 gånger då menar du? Du skjuter 3 nu då? Okej, då fattar jag. 2, 3, 4. Så kommer det 5 nu då. Måste du vara uppe igen? Bra. Får nog åka och hämta liv i alla fall. One down. Du. Var vi här igen? Det här känner vi igen, va? Spara bara. Japp, det ska jag göra. Ja. Ja, men då går jag och sparar och så flyger vi tillbaka då. Kanske dumt att savea här, men okej, whatever. 50%. Jokerullas. Fast det är någon musikband som heter så. Ja just det, här man bara springer fram tillbaks. Tjockis. Så sen börjar han hoppa och sen där. Han är snabb alltså. Får man inte säga annat. En gång. 2 gånger, 3 gånger. Vad? Ja, just det. Då kommer det 2 vågor med kanonkulor. Sen kommer det 3. Hej! Inte kunna hoppa på kronan är en bra idé. Få kanonkulor i skallen är en sämre idé. Så måste man börja om igen. Fair enough. Jag säger fair enough ganska ofta, va? Nämen! Hallå? Koncentrera dig för fan. Det är en... Blöd, nu springer du 3 gånger. Alltså jag blir nervös när det är så nära. Så hoppar vi här så kommer det kanonkulor. Nu ser jag. Bra musik här, men jag gillar den här låten. Oh my god.
Så. Vad gör jag nu? Ska ju inte bli påsprungen, det är ju för nybörjare alltså. Kommer kanonkulorna ifrån? Varför har kanoner i masten? Verkar sjukt opraktiskt. Andra eller tredje gången? Vad som hände sen då? Vi är inte färdiga. Jag bara kommer ihåg vad som hände. Just det, sådär ja. Oh, snabbare nu. Kill the croc. Working on it. Vad gör du nu? Vad gör du nu? Helt tappat förståndet. Så där. Då var det klart. Vad tog det? Det tog 2,5 timmar, 2 timmar 40 minuter. Well done, donkey my boy. No good Kremlins. Gear got moose. Och så lite hårdrocks GG på det här. I've been playing, I'd found everything. Ja, men det orkar inte det. Sure, there must be some bonus rooms you haven't found. Massor. Fick jag 50% skulle jag tro. Det var det innan vi sparade i alla fall. Cast of characters. Sådär, ja. Då har vi gjort lite nytta idag med. Gnarty! Zinger! Det är massa olika färger. Slippa! Vilket namn! The aquatic bad guys! Bite size! Clambo, Squidge, Claptrap.
Bossarna. Dump drum. Det med namnet är dumt. The good guys. Expresso hette han, ja. On guard. Winky. Nu börjar bli trött. Squawks. Winky är inte med i något mer spel sen. Det blir ormen istället. Nu är det natti natti för mig. Charlie's me next. Så nu får ni ta och gå och hitta någon annan att titta på. Ja, tack så mycket Rickard för att du hängde med här så. Tar jag och stänger av här nu så får vi ses vid en annan dag. Om inte innan så blir det ju... Jag tror det blir det sista på Painkiller på måndag kväll. Eller så blir det öppningen av Magic Boosters. Vi får se lite hur det blir med... När lådan kommer och så vidare. Godnatt till dig med Virus. Tack och hej. Leverpastej.